Tja, Max Nyman, och välkomna till ett helt nytt spel. Det här spelet ser ut på det här sättet. Det är en kamera här, och om vi drar över den här vyn lite grann så kan vi se att den ändrar helt vyn här. Coolt. Här finns en liten låda. Vi kan klicka in på den här lådan, ta och öppna den här lådan, se vad som finns i. Och oh shit, någonting öppnas precis här. Vad finns här nu då? Ah, det finns en liten bil här som är trasig. Ah, crap. Okej, så hur lagar vi den här bilen tror vi? Kanske typ sätter ihop de här två i varandra. Sådär. Let's go. Vi lagrar bilen med hjälp av våran vy. Så det här spelet är jävligt coolt faktiskt. Så nu ska vi över den här lilla bron här. Och går vi hit så kan vi dubbelklicka ut. Så kan vi zooma ut från den här platsen. Och vi kan hålla space för att se vad som är for interest här. Anta att den som glowar mest är den som är mest interest. Så om vi tar och lägger den precis så här, så kan vi ta och dra den här för att dra bilen över till andra sidan. Riktigt jävla coolt! Och det där är egentligen den hela biten jag har spelat. Så nu har vi fått en till sån här. Och vi kan se, det ligger ett foto där nere. Vad är det foto? Okej. Okay. Jajamensan, jag har den tydligen där borta. Så menar jag då att vi ska hitta olika delar av den här såklart som vi kan göra saker med. Och vi kan klicka på den här grejen. Så vi kan snurra runt lite grann. Vi har lite saker här inne. Vi har en sak som går förbi den där dörren. Vi kanske kan få någonting att matcha upp med det. Vi har någonting här på skrivbordet kanske. Jajamensan, cool. Oh my god, den stängde så fort den här var över eller? Okej, men den åkte ner i alla fall. Kan vi öppna den här lådan? Det kan vi göra. Vi har typ saxar och grejer här. Åh, vi fick en till där uppe. Okej. Okay. Det såg jag inte ens. Vad coolt. Okej, så någonting här kanske passar in med de där uppe. Åh, jag ser de här två. Inte helt kanske. Det känns som att alla de här tre ska matcha in till slut. Den är väldigt, väldigt lysande den här grejen. Det känns som att den här är någonting vi ska göra någonting med. Har vi någonting där som kan dra den? Nope. Har vi någonting där som kan dra den? Nope. Har vi någonting här som kan dra den? Ja! Dörren där är ju perfekt lite den. Oh my god! Alltså det här är ett coolt spel alltså. Sjukt! Okej, så kan vi gå in den dörren då? Eller är det bara, det är bara en dörr där liksom? Men det gjorde att vi öppnade saker här. Så du kan stänga vattnet på den. Och då åker allt det där ner. Och nu kanske den matchar upp då. Nej, inte riktigt fortfarande. Okej. Och vad har vi här nere då? Vi har den. Vi kan zooma in här, okej. Kommer det matcha upp då? Nej, alltså där man ser att de tre kommer matcha upp någon gång. Cykelhjulet på den här kanske. Nice. Okej, jag vet inte riktigt vad det tillåter oss att göra faktiskt, ens väldigt. Om vi ändrar håll på den här. Gör ingenting eller? Vi har så att klicka på den. Oh my god. Okej. Är det mer att vi skruvar av det hjulet kanske till och med? Att säga, för om vi har den matchande där. Nu kan vi dra den fram och tillbaka. Men om vi drar bort den, skruvar på den här tillbaka igen. Och sen matchar upp de här igen. Då kan vi ju skruva på den igen. Så vi kan ju egentligen skruva den på den hur mycket vi vill. Det här är ett kassaskåp med en bil i. Nice. Finns det någonting mer som... Åh, vi har ju fått en till sån här. Det var den vi förmodligen fick förut. Okej. Okay. Så... vi har ett fönster här som typ matchar. Okej, så man kan ta en hint ifall man är helt fast. Jag vet inte att jag vill... man kan zooma in på den. Det visste jag inte. Här kommer vi ha någonting tror jag. Det här känns som att vi kan ha någonting. Den här bilden har vi inte matchat någonting med än. Det stör mig lite faktiskt. Vänta, om den dras ner. Då kunde vi zooma in där också. Ja! Där! Oh my god, den var svår. Okej. Då rullar de där ut. Och då har vi ett ställe här vi kan zooma in på ännu mer. Det här stället går inte koppla upp med den. Och kanske koppla upp med den här. Den här lyser väldigt starkt. Den lyser också väldigt starkt. Jag vet inte om det faktiskt betyder någonting. Om vi drar upp det här igen hela vägen upp. Kan de två
Alltså de matchar ju, men jag tror jag måste matcha på den här bilden med. Och jag tror inte den gör... Jo! Nu matchar den! Oh my god, där kom den. Visste att det skulle ske. Nu var det en bil som körde in där. Då kan vi dra den här spaken. Plocka ett paket. Oh my god, det här paketet ska skickas runt till alla olika delar, va? Måste du göra det? Det plockas där. Och sen kommer ut. Så. Gjorde det någonting? Ibland känns det som att vissa av de här inte faktiskt gör någonting. I guess I can dra i den. Eller? Vänta! Den kroken ser väldigt lik ut den här. Oh, vänta. Så! Dra i den. Plocka en kub därifrån. Lägger den i fabriksgrejen. Skicka den hit vart. Skicka över den till den. Quick reaction. Man var tvungen att göra det snabbt till och med. Nice. Nu har vi fått en dron. Som har skickats iväg. Nu får vi helheten av det här stället. Alltså vilken planering det behövs för att göra ett sånt här spel. Om någonting. Ett helt nytt rum. Coolt. Där kan vi zooma in. Okej, så. Den är ganska mörk den. Jag tror att det är så att de som är mest ljusa är de som... är de som vi vill använda. Så typ den här nu, den är väldigt ljus. Så då vill vi förmodligen använda den. Och det finns ingenting som matchar där. Det finns någonting som matchar här, nej. Om vi sänker vattnet på den här. Kanske det finns någonting som matchar. Eller så kanske vi bara ska dra i den här spaken. Obviously. Och kanske igen. Va? Jag kan inte dra den igen. Den har fastnat här. Vi kan zooma in på ett annat ställe här. Den kan vi öppna. Och då ändras ovandelen. Nice, okej. Okay. Och här kanske vi har någonting som matchar med den här. Det har vi. Let's go. Aha. Och sen klicka. Nej. Okej, vi behöver en till grej. Sen kan matcha med den. Okej, har vi någonting mer här? Vi kan zooma in på den. Kanske matcha någonting här. Jävlar alltså. Det är sjukt. Man får en liten fil för det alltså. Och nu har vi fått en ny del på den sidan. Där kommer paketen ner dit. Vi kan zooma in på den här. Då kan vi kolla att den där matchar med något annat. Den bilden finns ingenting. Då kan vi zooma ut den. Jag tror att om det är typ så här. Liksom här finns ingenting som är vettigt. Så att ha den inzoomad på den här hela tiden fungerar nog. För att det där är liksom den viktiga grejen i detta rummet. Här borta har vi faktiskt en elkabel som ska in. Och på den här sidan så kan vi zooma in på den här. Och byta kanal till någonting så gör att vi kan sätta ihop elkabeln, eller? Säkert vad det är. Det byter rum. Oh my god. Det byter rum. Okej, så vi ska testa att byta den här kanalen. Den var den vi var på. Här då. Här finns det kablar. Sådär ja. Den fläkten drar igång den. Dominusarna ramlar. Slå till den där raketen. Som landar där på. Och nu ser jag direkt att den här har samma mönster som den där. Så. Och då kan den rulla över ner dit. Då blev det ett teleskop. Okej. Nu kan vi kolla in i teleskopet. För att se några Air Force-snubbar. Där är en stor grej som kan matcha med den.
Let's go. Jag blir lika fascinerad varje gång man ser att någonting händer. Liksom. Den drar ner solen, eller? Ja, ah, det blev dag. Okej. Okay. Kan någonting matcha med någonting nu? Bara för att det är natt, liksom. Kan vi göra någonting annorlunda här? Det kan vi. Vi kan gå in i den. Här kanske vi kan matcha någonting. Den här har vi faktiskt inte matchat mycket med. Kan ändå att det här ska matcha på något sätt. Gå in den. Och här finns det de där två. Och de matchar. Perfectly. Sådär. Och då ramlar det ner en rulle någonting där. Ett batteri. Som sen åkte ut igen. Åh, oh, för att det är inte ett blått batteri. Ha. Kan jag åka med den här då? Eller vad? Den har ju en railroad track. Och den här har en sån här. Eller? Nej. Den har den. Det är som att den ska gå och byta ut på något sätt. Den ser inte härifrån, I guess. Kanske in i den här. Oh, oh, oh! Yes! Så vi kan flytta ner den. Och nu har vi den här. Nej, det är definitivt någonting här. Det är någonting jag missar. Den matchar med den. Men den går inte att matcha igen. Alltså det är just verkligen som att den ska matcha med den. Alltså trail. Tracket här. I guess att vi kan gå in i den här och se vad som finns här inne. Känns det som att den här borde ha någonting med det här att göra. För att den är så himla uzoomad. Oh my god. Alltså det är någon som ser lösningen här. Och så sitter jag här och bara, vad är det som händer? Varför går det inte? Nej, okej. Okay, jag tror jag måste ha en ledtråd. Så vi tar våran första ledtråd här och ser hur det går. The toy train is missing one battery. Find one. Jag har ju typ det här. Alltså den är ju här, men det är ju fel batteri. Så hur ska jag få ett annat batteri på den? Ska vi hitta ett annat batteri kanske? Här finns säkert många blåa batterier. Kanske finns ett blått batteri när det blir natt. Nu är det natt. Det är kanske faktiskt det grejen. Jag menar, det är ju ett ljushus där. Så vi går bak nu. När det är natt. Då kanske det är annorlunda. Vänta, för nu. Den matchar inte. Nej, okej. Jag tror jag behöver en till hint. Show next hint. The battery needs to be blue. Det är ingen hint, jag har listat ut för länge sedan. Day and night cycle will affect the colors of the environment. Okej, okay, så alla de hade jag redan listat ut. Det var bara mer att jag fick verifiering att det skedde. Men det... Okej, okay, så den gick och åka fast där nu. Helt randomly, för att nu blev den blå av det. Då var det ju lätt som helst. My god. Det där. Det är typ inte blått i batteriet dock. Där. Nu låt mig hooka den med den här. Så. Och över till andra kanten. Let's go. The beacon. Hahaha. Nej, så nu har vi fått ut ännu mer av den här. Nu borde vi kunna matcha med någonting här. Typ den, eller? Typ där. Nice. Ännu någonting. Men det är den de menar, eller? Måste det vara det? Den lyser där på. Så jag kan dra i den medan det lyser där på. Okej. Okay. Och då tände jag den lampan. Oh my god. Okej, okay, så nu kan vi zooma ut den här. Och nu finns det förmodligen faktiskt någonting här. För att det har varit så mörkt innan. Där kan vi se. Vi aktiverar den. Den öppnar lite gates. Nu kommer vi in till en raket här.
Öppna raketen, vad ska jag göra innan? Klicka lite knappar. Ja, vi kan åka upp och ner på raketen. Men det här är nog allting som vi har tid för idag. Så vill ni se mer av det här spelet, glöm inte skriva en kommentar och klicka på tumme upp och så vidare. Och vill ni se råmaterialet så kan ni alltid ta och bli member. Förutom det, så tack så mycket för att ni har kollat. Och så hörs vi nästa gång. Ha det så bra. Hej då.